man tänker sig varför kallade de sig Brücke. Staden Dresden ligger ju vid floden Elbe och har väldigt många broar. Alltså de förstår sig som en bro, och det finns i våran utställning också teckningar och verk på papper som visar liksom den där broen och var en konstnär står på broen mitt på och liksom går över till andra sidan. Och det är framtiden och dit de ville. Brücke var en grupp unga arkitekturstudenter från staden Dresden, och väldigt många av dem är väldigt kända idag. Ernst Ludwig Kirchner, Erich Heckel, Carl Schmidt-Rottluff och Fritz Bleyl. Det är de 4 grundningsmedlemmar. Och Brücke-gruppen existerade i 8 år bara, mellan 1905 och 1913. Och det som var viktigt för dem, de ville liksom bryta upp liksom gamla sätt att tänka, att leva. Och man måste tänka sig att Tyskland på den sidan, det var ju ett kejsardöme. Och moralen var väldigt strikt. De ville skapa konst som blev uttryck av sin egen, den unga generationen. Det som jag tycker är speciellt intressant är att de inte bara hade det önskemålet, men att de också organiserade sig på ett sätt som var väldigt medvetet. Så de förstod, ensamt var det mycket svårare att slå igenom som konstnär. Så som grupp skulle det bli lättare, trodde de. Och de tog också liksom en slags gallerister. De organiserade sina utställningar som turnerade i många tyska städer. De gjorde allt för att man kunde igenkänna Brücke som en grupp. Och utöver det så var de här 4 unga konstnärerna också väldigt öppen att bjuda in flera konstnärer. Så till exempel Emil Nolde, som var ganska mycket äldre än de grundningsmedlemmar. Så han var medlem i 2 år. Max Pechstein kom lite grann senare 1906 och blev fram till 1912. Otto Müller kom 1910. Och om man liksom frågar sig, vad är det som är så speciellt med Brücke? Vad är det som de har uppnått? Jo, alltså om man ser sig runt i utställningen så ser vi färgsprakande målningar eller akvareller, och man ser att perspektiven har brutits upp. Liksom. Former blir liksom sammanfattat till stora liksom enheter. Penselsträken ofta väldigt liksom aktiva och dynamiska. Färgen är ofta liksom väldigt starka, men ett träd behövde inte vara grön. Det kunde vara liksom violett eller ha en annan färg. Så de ville inte måla eller ge en uttryck hur en verklighet såg ut med en yttre blick, men de ville liksom berätta om sina egna känslor. De ville komma åt naturlighet, människan och naturen i sig själv. Och sen var det för Brücke väldigt intressant och viktigt att försöka göra någonting tysk, alltså som inte var bara fransk inspirerat. Som vi ser i utställningen blir träsnitt ett väldigt viktigt medium. Med träsnitten knyter man an till medelålderskonst och liksom dyra och liksom tyska traditioner som de var intresserade att följa upp. Och hur de målade. Man omgicks, och livet och konst liksom flöt ihop och blev liksom en slags alternativ till livet utanför, det borgerliga livet. Sen hände någonting. I slutet på 1911 tyckte Brücke att Dresden var en fin stad, men de ville ändå till Tyska rikets huvudstad Berlin. Och man trodde att där skulle de få ännu mer uppmärksamhet för sin konst, fler köpare, andra konstnärer man kunde ha som kontakt med och mycket mer stimulerande miljö. Och det var drömmen.
Och verkligheten såg lite grann annorlunda ut. Det var tufft i Berlin, de var fattiga. Det var inte så lätt att liksom göra sig hörd och sedd. Vi följer de enskilda konstnärerna in i första världskriget, för det är ju det som händer. Redan 1913 pratades mycket, ska det bli krig eller ska det inte bli krig? Och man ser liksom i slutet på våran utställning hur liksom livet blir mer och mer okontrollerbart. Och om man går tillbaka till 1910, hvor Brücke hade sin high time, hvor livet liksom var en dans, hvor man njöt och liksom det var en fest. Plötsligt blev det inget tema längre. Nu blir det liksom bara hur överlever man. Och alla Brücke-konstnärer, de på något sätt gjorde militärtjänsten. Och 1913 liksom går gruppen går alla sina egna vägar. När man försöker se hur har Brücke-konstnärer tagits emot? Har de köpts in liksom av tyska museer? Nej, det har de inte gjort för efter första världskriget. Sen när Hitler kom till makten 1933 så blir ju alla de verken rensat ut, liksom, väldigt många av dem som entartade konst. Så jag tycker det är väldigt intressant liksom, att blicken på en tid förblir inte densamma. Och vi måste försöka föreställa oss tiden. Det var ju runt 1910. Tyskland var det tredje största kolonialriket med kolonier liksom, i Afrika och Oceanien. Och det är intressant liksom, att förstå. Brücke-konst, ja, de verken gjordes för 120 år sedan. Och de konstnärer hade en annan blick på livet, på unga modeller, på koloniala föremål än vi har. Samtidigt som vi ändå tycker att Brücke-konst känns otroligt fräsch och liksom frisk och inte 120 år gammal. Så det har någonting att säga oss idag. Om jag går tillbaka till den tiden så är det ju en tid där väldigt mycket liksom började hända. Och där ser man vilken sprängkraft som behövdes och modernismen liksom hade för att göra någonting nytt. Och jag tror också liksom idag är vi i en situation där vi vill tänka nytt om många saker. Om kön, man vill tänka nytt om hur vi liksom lever på vår planet. Hur vi vill organisera våra liv. Och där tror jag finns väldigt starka paralleller. Också i en tid som är präglad av krig och liksom konflikt. Väldigt starka konfliktzoner. I sin tid var ju Brücke-konst, folk tyckte ju de var liksom helt vansinniga. Att man kunde måla på det sättet. Så är det ju också idag unga konstnärer som måste försöka hitta nya sätt att uttrycka sig. Det är många sprängningar som behövs liksom idag.